Kan man fråga vad det här är? Ja. Det där är nog, kan vara antingen en älg eller en ren gryta på det. Älg? Då måste jag berätta att också två mina mosters män är... Jagar älg, ja. Själv sköt jag 4 älgar på en dag i höstas. Men till den jakten får jag väl aldrig komma tillbaka. Nej, det brukar vara så. Ja, jag såg det, jag såg på TV. De gjorde ett TV-program om mig. Jag har fan inte sett en älg på 9 år. Den morgonen då hade jag SVT med mig på. Då kommer min livs 18-taggare. Och så sköt jag en 18-taggare? Ja. Nu tog det en väldigt tråkig vändning här, men märkte du inte det? Ja. Jag träffade ju Leif GV. Har ni jagat med honom någon gång? Nej, alltså jag är inte så road av naturen och inte kamratskapet heller. Och respekten för djur har jag faktiskt aldrig haft, utan det som jag älskar, det är själva dödandet! Som jag tycker är härligt. Vad tycker du? Nu börjar det bli sån här stämning. Nu jävlar!